Vilken sida är du på? 74. 76. Jag är på 71. Jaha. Du, den här Bye Bye Lepa-romansen i fjärde kapitlet. Hade inte Wallander ihop med henne i Den vita leoninan också? Jag minns inte. Vet inte. Jo, det var samma. Det är samma som i Den vita leoninan. Men det är inte viktigt för historien. Du säger inte det. Man vet aldrig vad han, Mankell, fantiserar ihop. Nej, tror jag att jag går och lägger mig. Så, god natt. God natt. Puss i puss. Puss i puss. Ja. Bye, bye. Ja, det var den vita leoninan. Det var Weimar.